Nåväl. Ändrade historien kvickt. Det vi pratar om. Idag breakar den agiterade småländskan som viralt komediverktyg. Ett sprillans nytt klipp visar dramatiska, dråpliga bilder inifrån en rallybil där en äldre kartläsare och hans juniora förare Stefan ger sig ut på skogsvägarna. Det som inte får hända händer och kameran fortsätter rulla. 3, 2, 1, kör! Höger 3, till krön 40, och höger 2 öppnar över litet krön 40, vänster 4 minus, öppnar! Stefan. Stefan, jag sa ju det. Här ligger vi inte bra. Stefan. Ta tuten. Jag har inget tut. Tändningen. Ja, men jag har inget ut. Helvete mig. Ja, vi kommer inte ut här. Satan också. Hallå! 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 Jag kan inte... Vill du att jag ska ramla ner på dig? Jag kan inte lossa bälten här. Nej. Jag kommer krossa dig, Stefan. Stefan. Vi har dem här i studion hela vägen från Älvdalen. Stefan Håkansson och Mikael Johansson! Hallå där, välkomna till Breaking News. Tack. Jag gillar med det här programmet är att när vi får någonting skickat till oss, och det här skedde ju sent i eftermiddags, ringer vi er och ni kastar er på ett plan från Växjö, även om ni kommer från Älmhult, och är nu i studion. Yeah. Och imorgon så kommer ni vara virala succéer med ett helt land. Men det är Stefan, det var du som körde bilen såklart. Ja. Och du är kartläsare. Den äldre kartläsaren. Ja, hur länge har ni kört ihop? Detta året bara. Var det därför det gick åt helvete då? Ja, nästan. Nej, det var det inte. Men... Du ser fortfarande besviken ut på Stefan, på något sätt. Nu eller? Ja. Nej, nu har det gått över några laxar. Nu är det bara en rolig grej. Liksom, och så här. Men just då, man är ju liksom tävlingsmänniska, så jag var ju riktigt besviken. Men det har alltid varit, du kör inte också, utan det här, ni är teamet, och är det du som kör. Och hur långt hann ni innan ni välte där då? Det var väl 130 meter. Vi har ju faktiskt tredje sträckan med. Det var ju inte första sträckan som tur var. Då hade nog varit ännu färre. Men det är som i golf när man inte kommer förbi dametid. Då blir man ju skyldig alla andra en öl. Det här är nästan motsvarigheten. Ja. Men vad var det som hände då? Ja, vad var det som hände? Man var väl lite taggad där. Vi låg ju i ledningen med efter två sträckor. Var snabbast fram till den sträckan då. Och, ja, man ville väl lite för mycket. Och, ja, det skulle bara gå, men det gick inte redigt. Men vad var dina känslor direkt efter att det här kom? Ja, det är ju som ni säger, det var ju en kombination av besvikelse och lite irriterad eller förbannad, för man är ju ändå tävlingsmänniska. Man vill ju, som sagt, vi låg ju i ledningen och vi hade ju förhoppningar om att göra något riktigt bra resultat, och så hände detta så snabbt. Alltså jag upplevde det kanske lite grann som ett förarmisstag då, eller för jag fick ju den känslan liksom, för att jag, i och med att man läser de här vägbeskrivningarna som kallas noter, så tittar man ju ner, så jag hade ju blicken neråt i noter efter, och då läste nästa sväng när jag såg det började luta. Men bilderna får ju en ny innebörd när man tänker på att ni ledde tävlingen, och desperationen och besvikelsen, du säger Stefan. Ja. Ska vi titta kort bara på snuttoklippet igen? Gärna. Stefan, jag sa ju det. Här ligger vi inte bra. Det jag tycker är bland det roligaste, vi pratar om den agiterade småländskan. Mm, ja. Det är med kärlek givetvis, men när du skriker hallå där, är det någon som ska höra dig då? Eller? Ja, för min förhoppning var ju det, så man är ju då liksom inne i detta tävlingsmomentet, och när bilen lägger sig på sina, jag trodde inte det var så farligt, men vi slår ju i ett trä och en stubbe och ytterligare ett trä. Men det uppfattade inte jag, för då trodde jag bara att det var bara till att skrika hallå, och sen kommer någon publik, välter ner bilen, vi kan backa upp igen och fortsätta. Det var ju min förhoppning, men jag visste inte att det hade tagit så illa, att vi låg så illa till, det trodde jag ju inte. Men det var ju inte en jävel i publiken. hur länge blev ni liggande där? Ja, tre minuter. Tre minuter, något sånt där, innan jag kom ut. Jag var redo på tre dygn. Och vi skadade er inte i olyckan. Nej då, absolut inte. Det var väldigt härligt att ni kom hit, och vi hoppas att alla människor nu som tittar på Breaking News går ut på YouTube och tittar på det här. Det är så härligt med din uppgivna ton Stefan. Så vi tyckte den här t-shirten, här ligger vi inte bra Stefan. Så vi tänkte att ni kunde få varsin sån här på sidan. En applåd till de här två. Och lycka till med er fortsatta rallykarriär givetvis.